Trevlig. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Stark. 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 Skrika. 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 Stå. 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 Ge. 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 Beröm. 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 Volleyboll. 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 Av. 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 Axel. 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 Trevlig. Trevlig. Tvärs över. Tvärs över. Stark. Stark. Skrika. Skrika. Stå. Stå. Ge. Ge. Beröm. Beröm. Volleyboll. Volleyboll. Av. Av. Axel. Axel. Frukost. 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 Grön. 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 Flytta. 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 Stor. Stor. Stor.
Stor. Simma. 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 Så. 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 Sur. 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 Rik. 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 Gaffel. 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 Post. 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 Frukost. Frukost. Grön. Grön. Flytta. Flytta. Stor. Stor. Simma. Simma. So. So. Sur. Sur. Rik. Rik. Gaffel. Gaffel. Post. Post. Familj. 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 Sjuk. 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 Polis. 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 Stänga. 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 Dryck. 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 Cykel. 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 Gul. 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 Tå. Tå.
tå, tå, ringa, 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 ringa. Sjuksköterska, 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 sjuksköterska. Familj, familj, sjuk, sjuk. Polis, polis, stänga, stänga, dryck, dryck, cykel, cykel. Gul, gul, tå, tå, ringa, ringa, sjuksköterska, sjuksköterska. Kyckling, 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 kyckling. Ensam, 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 ensam. Anteckningsbok, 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 anteckningsbok. Dörr, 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 dörr. Dröm, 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 dröm. Långsam, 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 långsam. Björn, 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 björn. Kanske, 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 kanske. Lätt, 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 lätt. Tillsammans, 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 tillsammans. Kyckling, kyckling. Ensam, ensam. Anteckningsbok,
Anteckningsbok. Dörr. Dörr. Dröm. Dröm. Långsam. Långsam. Björn. Björn. Kanske. Kanske. Lätt. Lätt. Tillsammans. Tillsammans. Suddgummi. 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 Socker. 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 Arm. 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 Nacke. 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 Stövlar. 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 Dålig. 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 Avsluta. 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 Innan. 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 Gruta. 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 Besök. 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 Suddgummi. Suddgummi. Socker. Socker. Arm. Arm. Nacke. Nacke. Stövlar. Stövlar. Dålig. Dålig. Avsluta. Avsluta. Innan. Innan. Gruta. Gruta. Besök. Besök.
Oroa. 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 Svår. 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 Häftigt. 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 Smörgås. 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 Vegetabiliska. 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 Uppsättning. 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 Blåsigt. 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 Tand. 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 Skicka. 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 Falla. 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 Oroa. Oroa. Svår. Svår. Häftigt. Häftigt. Smörgås. Smörgås. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Uppsättning. Uppsättning. Blåsigt. Blåsigt. Tand. Tand. Skicka. Skicka. Falla. Falla. Ris. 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 Leende. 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 Öppna. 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 Varm. Varm. Varm.
Varm. Brorsan. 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 Gammal. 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 Flyga. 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 Måla. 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 Lära. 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 Leva. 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 Ris. Ris. Leende. Leende. Öppna. Öppna. Varm. Varm. Brorsan. Brorsan. Gammal. Gammal. Flyga. Flyga. Måla. Måla. Lära. Lära. Leva. Leva. Tryck. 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 Anlända. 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 Blomma. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Studie. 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 När. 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 Spela. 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 Dyr. Dyr.
dyr, dyr, i, borsta, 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 tryck, tryck, anlända, anlända, blomma, blomma, koka upp, koka upp, studie, studie, när, när, spela, spela, dyr, dyr, i, borsta, borsta, linjal, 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 växa, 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 tycka om, tycka om, tycka om, tycka om, punkt, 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 döda, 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 skratt, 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 fröken, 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 tacka, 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 räkna, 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 lärare, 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 linjal, linjal, växa, växa, tycka om,
Tycka om. Punkt. Punkt. Döda. Döda. Skratt. Skratt. Fröken. Fröken. Tacka. Tacka. Räkna. Räkna. Lärare. Lärare. Mellan. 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 Prova. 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 Göra. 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 Fråga. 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 Känsla. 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 Vilja. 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 Plocka. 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 Ut. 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 Farbror. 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 Ner. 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 Mellan. Mellan. Prova. Prova. Göra. Göra. Fråga. Fråga. Känsla. Känsla. Vilja. Vilja. Plocka. Plocka. Ut. Ut. Farbror. Farbror. Ner. Ner.
Passera. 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 Jobb. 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 Myra. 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 Groda. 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 Fylla. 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 Orm. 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 Kontrollera. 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 Molning. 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 Get. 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 Törstig. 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 Passera. Passera. Jobb. Jobb. Myra. Myra. Groda. Groda. Fylla. Fylla. Orm. Orm. Kontrollera. Kontrollera. Molning. Molning. Get. Get. Törstig. Törstig. Kläder. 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 Dansa. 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 Hög. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Svag. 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 Godis. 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 Mage. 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 Ben. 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 Fattig. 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 Köpa. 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 Kläder. Kläder. Dansa. Dansa. Hög. Hög. Tallrik. Tallrik. Svag. Svag. Godis. Godis. Mage. Mage. Ben. Ben. Fattig. Fattig. Köpa. Köpa. Ansikte. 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 Kjol. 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 Strumpor. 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 Väska. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Hungrig. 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 Moster. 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 Kock. Kock.
kock, kock, penna, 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 söt, söt. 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 Ansikte. Ansikte. Kjol. Kjol. Strumpor. Strumpor. Väska. Väska. Använda sig av. Använda sig av. Hungrig. Hungrig. Moster. Moster. Kock. Kock. Penna. Penna. Söt. Söt. Våt. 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 Gå. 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 Hård. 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 Lyssna. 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 Läkare. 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 Caps. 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 Tå. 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 Vänta. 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 Säga. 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 Håll. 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 Våt. Våt. Gå. Gå. Hård.
Hård. Lyssna. Lyssna. Läkare. Läkare. Caps. Caps. Tå. Tå. Vänta. Vänta. Säga. Säga. Håll. Håll. Små. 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 Fot. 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 Baseball. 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 Tror. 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 Farfar. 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 Sälja. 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 Armbåge. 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 Hoppa. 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 Studerande. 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 Mjölk. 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 Små. Små. Fot. Fot. Baseball. Baseball. Tror. Tror. Farfar. Farfar. Sälja. Sälja. Armbåge. Armbåge. Hoppa. Hoppa. Studerande. Studerande. Mjölk. Mjölk.
Fånga. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Hoppas. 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 Skära. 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 Sylt. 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 Elefant. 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 Golv. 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 Ägg. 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 Rena. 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 Steka. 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 Fånga. Fånga. Njut av. Njut av. Hoppas. Hoppas. Skära. Skära. Sylt. Sylt. Elefant. Elefant. Golv. Golv. Ägg. Ägg. Rena. Rena. Steka. Steka. Svart. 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 Bära. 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 Klassrum. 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 Snabb. Snabb. Snabb.
snabb fläsk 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 sax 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 äta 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 mat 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 tumme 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 svart svart bära bära klassrum klassrum snabb snabb fläsk fläsk sax sax äta äta mat mat tumme tumme hatt hatt sväng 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 öra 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 röd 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 mormor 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 slips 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 dö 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 gråa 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 skriva skriva
Skriva. Skriva. Höger. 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 Bakom. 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 Sväng. Sväng. Öra. Öra. Röd. Röd. Mormor. Mormor. Slips. Slips. Dö. Dö. Gråa. Gråa. Skriva. Skriva. Höger. Höger. Bakom. Bakom. Kök. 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 Nötkött. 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 Go. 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 Skön. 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 Framtills. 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 Mus. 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 Följ. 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 Tillbaka. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Aldrig. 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 Kök. Kök. Nötkött. Nötkött. Go.
Go. Skön. Skön. Framtills. Framtills. Mus. Mus. Följ. Följ. Tillbaka. Tillbaka. Ring upp. Ring upp. Aldrig. Aldrig. Säker. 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 Igen. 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 Fotboll. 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 Middag. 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 Tandläkare. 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 Lektion. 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 Tvätta. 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 Ful. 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 Värma. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Säker. Säker. Igen. Igen. Fotboll. Fotboll. Middag. Middag. Tandläkare. Tandläkare. Lektion. Lektion. Tvätta. Tvätta. Ful. Ful. Värma. Värma. Ha sönder. Ha sönder.
Fisk. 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 Resten. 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 Ha. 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 Byxor. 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 Potatis. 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 Se. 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 Träffa. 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 Smutsig. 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 Mycket. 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 Ledsen. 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 Fisk. Fisk. Resten. Resten. Ha. Ha. Byxor. Byxor. Potatis. Potatis. Se. Se. Träffa. Träffa. Smutsig. Smutsig. Mycket. Mycket. Ledsen. Ledsen. Kniv. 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 Inbjudan. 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 Hata. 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 Börja. Börja. Börja.
Börja. Sätta. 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 Med. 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 Sitta. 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 Arbete. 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 Vår. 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 Ung. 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 Kniv. Kniv. Inbjudan. Inbjudan. Hata. Hata. Börja. Börja. Sätta. Sätta. Med. Med. Sitta. Sitta. Arbete. Arbete. Vår. Vår. Ung. Ung. Bok. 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 Blå. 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 Skrivbord. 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 Arg. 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 Brun. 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 Dun. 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 Häst. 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 Kropp. Kropp.
kropp, kropp, rör, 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 rör. Runt, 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 runt. Bok, bok, blå, blå. Skrivbord, skrivbord, arg, arg, brun, brun, tunn, tunn. Häst, häst, kropp, kropp, rör, rör, runt, runt. Blåsa, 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 gråta, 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 gråta. Knä, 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 knä. Frånvarande, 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 frånvarande. Klocka, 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 klocka. Gris, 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 gris. Lim, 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 lim. Delfin, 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 delfin. Runda, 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 runda. Ljuv, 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 ljuv. Blåsa, blåsa, gråta, gråta, knä,
knä, frånvarande, frånvarande, klocka, klocka, gris, gris, lim, lim, delfin, delfin, runda, runda, ljuv, ljuv, ursäkt, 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 efter, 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 mun, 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 djur, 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 djur. Tärningar, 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 lila, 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 lila. Billig, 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 alltid, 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 alltid. Behöver, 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 start, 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 start. Ursäkt. Ursäkt. Efter. Efter. Mun. Mun. Djur. Djur. Tärningar, tärningar, lila, lila, billig, billig, alltid, alltid. Behöver, behöver, start, start,
Lång. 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 Katt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Räv. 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 Tidigt. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Förlåt. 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 Ganska. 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 Kärlek. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Lång. Lång. Katt. Katt. Lära sig. Lära sig. Räv. Räv. Tidigt. Tidigt. Skaffa sig. Skaffa sig. Förlåt. Förlåt. Ganska. Ganska. Kärlek. Kärlek. Ha kvar. Ha kvar. Bra. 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 Anka. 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 Dra. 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 Närvarande. Närvarande. Närvarande.
Närvarande. Bakåt. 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 Väder. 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 Baka. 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 Promenad. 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 Stol. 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 Mor. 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 Bra. Bra. Anka. Anka. Dra. Dra. Närvarande. Närvarande. Bakåt. Bakåt. Väder. Väder. Baka. Baka. Promenad. Promenad. Stol. Stol. Mor. Mor. Bröd. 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 Dotter. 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 Prata. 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 Jacka. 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 Vän. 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 Komma. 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 Sluta. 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 Både. Både.
Både. Både. Lycklig. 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 Lejon. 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 Bröd. Bröd. Dotter. Dotter. Prata. Prata. Jacka. Jacka. Vän. Vän. Komma. Komma. Sluta. Sluta. Både. Både. Lycklig. Lycklig. Lejon. Lejon. Tjock. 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 Sjunga. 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 Vatten. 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 Peppar. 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 Förstå. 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 Kort. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Får. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Växla. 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 Tjock. Tjock. Sjunga. Sjunga. Vatten.
Vatten. Peppar. Peppar. Förstå. Förstå. Kort. Kort. Känna till. Känna till. Får. Får. Har på sig. Har på sig. Växla. Växla. Kall. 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 Bröst. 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 Springa. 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 Betala. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Läsa. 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 Låg. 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 Kör. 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 Bära. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kall. Kall. Bröst. Bröst. Springa. Springa. Betala. Betala. Kolla på. Kolla på. Läsa. Läsa. Låg. Låg. Kör. Kör. Bära. Bära. Stanna kvar. Stanna kvar.
Hund. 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 Tala. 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 Skjorta. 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 Bra. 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 Öga. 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 Valp. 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 Nu. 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 Färg. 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 Hitta. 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 Snabbt. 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 Hund. Hund. Tala. Tala. Skjorta. Skjorta. Bra. Bra. Öga. Öga. Valp. Valp. Nu. Nu. Färg. Färg. Hitta. Hitta. Snabbt. Snabbt. Sova. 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 Vita. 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 Näsa. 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 Kanin. Kanin. Kanin.
Kanin. Torr. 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 Salt. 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 Hjälp. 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 Låna. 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 Känna. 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 På. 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 Sova. Sova. Byta. Byta. Näsa. Näsa. Kanin. Kanin. Torr. Torr. Salt. Salt. Hjälp. Hjälp. Låna. Låna. Känna. Känna. På. På.